Scooby-Doo. En eftermiddag när Scooby-Doo och hans vänner kommer att köra en i mysteriebilen kommer de till en klyfta med tät dimma. Titta, det är ett spöke. Nej Shaggy, det är bara dimma. Jag önskar att du inte var så rädd jämt. Jag skulle vilja veta var vi är någonstans. Jag tittade framme. Ett monster. Äsch, monster finns inte. Ola. Det är nog bara en klippa. Shaggy har rätt, det är ett monster. En tyrannosaurus faktiskt. Kvittar vad det är. Vi åker härifrån. Nej, det är okej Shaggy. Det är ju bara en staty som håller i en reklamskylt. Här står det: välkommen till dinosaurusklyftan. Stanna vid hotell Fossil. Vi kör härifrån, säger jag. Det är ett pterodaktyler där uppe. Det är säkert örnar. Flygödlor dog ut för miljoner år sedan. Och det här var ett ruskigt ställe. Dimman tätnar. Jag hoppas vi hittar till hotellet. Ja, det hoppas jag också. Efter en stund körning får gänget syn på ett gammalt ruffigt hus vid foten av ett berg. Solen börjar gå ner och de känner sig trötta. Det måste vara hotellet. Ser inte vidare inbjudande ut. Det spökar säkert där. Oj, hörni, titta på bilarna där. Måste vara ett fint hotell med såna gäster. God dag, vad önskar herrskapet? Ja, god dag. Jag undrar ifall vi skulle kunna få ett rum för natten. Vi har verkligen god tur. Några av gästerna ska just ge sig av. Lyckans ostar. Ja, jag hoppas inte misstycker att hunden får stanna ute. Jag förstår inte varför. Den kan störa våra andra gäster. Men det finns ju inga andra. De har just lagt sig. Han får bo i vår hundkoj. Det är bara för i natt, Scooby. Men Scooby är inte glad. Bunden vid en hundkoja, alldeles ensam. Velma och jag tar det här rummet, så kan ni ta det mitt emot. Godnatt och sov gott. Godnatt. Jag hoppas att Scooby har det bra. Vid midnattstid i pojkarnas rum. Shaggy har svårt att slappna av. Han tänker bara på Scooby och eventuella spöken. Ja, men vi måste släcka nu Shaggy. Det finns inga spöken här i rummet. Om du släcker så ser jag dem inte. Oj, vad var det? Tänd så du kan se efter. Du kan komma fram nu Shaggy. Inga har hänt, det var nog bara åskan. Det regnade där ute. Scooby gillar inte åska, kan vi inte smyga in honom va? Okej, om du sover bättre sen. Nej, gå du Freddy, jag väntar här om flickorna kommer ut. De kanske blir rädda annars. Bara dörren till flickornas rum som gått upp. De är borta, fönstret är öppet, de har blivit kidnappade. Freddy, flickorna är försvunna. Lugna er Shaggy, de är här men Scooby är försvunnen. Vi kom ner så fort vi hörde oljuden. Ja, vi hann precis se Scooby med hundkojan hängande efter sig försvinna i mörkret. Något måste ha hänt honom. Jag föreslår att vi klär oss och ger oss ut och leta. Kom Daphne så går vi in. Men vad är... Någon har tagit våra kläder. Vi lindar in oss i filtarna, de håller oss varma. Var är flickorna? Det kommer någon kappa. Det är nog dem. Men när Shaggy får syn på Velma och Daphne inlindade vita filtar så... Spöken! Min livspöken! Det måste vara spöket som skrämde Scooby! Kom tillbaks Shaggy, det är bara vi. Kom tillbaks Dumbo! Jag har aldrig träffat någon som är så rädd som Shaggy. Nej, och med den farten så hinner han upp Scooby. Freddy hade rätt. Shaggy fick upp en sån fart att han sprang förbi Scooby. Scooby som fortfarande hade repet med hundkojan efter sig, han hängde efter. Och ju mer hundkojan smällde och drämde i när Scooby sprang, desto fortare sprang Shaggy. Det låter som hon närmade sig. Nej, det var ett stup. Och Shaggy kan inte stanna. Han kommer att... Scooby, har du kommit för att rädda mig? Det var skönt att du kom. Skrämde spökena dig med. Och, men, titta Scooby, ett monster. Håll tassarna på att de inte kan simma. För då är vi säkra här på floden. Oj,
Floden tar vi slut här. Vad gör du nu? Det ser ut som en grotta. Skog. Vad är det nu? Här borta. Monster träffade i skogen där borta. Jag ska hjälpa honom. Jag är stel av skräck. Skogen, vad är det nu? Det är bil, men hur i all världen har du kommit hit? Bilen kan ju inte ha kommit hit samma väg som vi. Kom Skobe, så ser vi efter. Oj, Moses, passar utgången. Vi får ta en annan väg, Skobe. Om Shaggy och Skobe bara väntat en liten stund. För i samma ögonblick dyker mysteriebilen upp. Fred och de båda flickorna är ute och letar efter Shaggy och Scooby när det stora monstret kommer emot dem. Jag förstår att Scooby sprang. Ja, vi får också springa. Det där monstret är inte det enda vi behöver vara rädda för. Titta uppåt! Flygande ut till söder! Hjälp! Scooby-Doo, var är du? Lyssna. Det är Daphne som ropar på dig, Scooby. Jag kommer strax efter dig. Scooby springer fram, tar ett jätteskutt och griper tag i flygödlans svans. Håller fast den. Titta, där är Scooby. Han har fångat den där vad det nu hette. Det där är ingen pterodaktyl. Det sitter en kille i den. Pass upp, det rasar. Här får du smäll från mig, din bandit. Det är en av dem vi såg igår. Jag slår vad om att monstret inte är riktigt det heller. Velma har rätt. Titta, där är två stycken till. En av dem är den som inte ville ha Scooby i huset. Vad gör de för något? Vad har hänt med vår bil då? Scooby, jag vet svaret. Kom och se vad vi hittade i grottan. Åh, skurkarna skrämde folk i sina bilar och stal dem. Inte sant, din skurk? Ja. Vi behöll de nya och tippade de gamla ut för klippan och så skyllde vi på monstret. Resten alltså. Det får ni berätta för polisen. Hos polisen blir man mycket glad och tacksam att mysteriet med de försvunna bilarna och allt prat om monster äntligen fått sin lösning. Ja, jag trodde nog att det var något skumt. Vem tror på monster och flygande ödlor? Men tack för att ni löste mysteriet hos oss. Ja, ingen orsak, det är vår specialitet. Scooby-Doo och sjömonstret. Det är en strålande solig sommardag. Gänget har åkt ut till en strand för att bada. Åh, här är underbart. Det var verkligen en toppen idé av Freddy att vi skulle ta några dagars ledighet och åka ner hit. Det här stället, alltså, det har ju allt. Sand, hav och skyddad vrå för solbad. Och ett fantastiskt matställe vid bilparkeringen. Ja, när vi talar om mat så känner jag att jag är faktiskt ganska hungrig. Hur är det med dig, Scooby? Men för en gångs skull var inte Scooby hungrig. Han hade funnit sin egen mat, en stor oäten hamburgare, bara nerslängd på marken. Märkligt att folk lämnar mat sådär. Ja, det måste ha haft bråttom. Ja, det är verkligen märkligt. Och det finns någonting som är ännu märkligare. Du menar att vi är de enda människorna här som ligger på stranden? Ja, jag tänkte på det när vi parkerade mysteriebilen på parkeringen. Att det var många människor som gav sig av. Det var en kille som rådde oss att göra detsamma om vi ville fortsätta att ha förståndet i behåll. Vad han nu kunde mena med det. Men känner jag dig rätt så blev du bara ännu mer nyfiken på att stanna. Du älskar ju allt vad mysterier heter. Spöken, gastar, monster och andra bästar. Inte Scooby-Doo! Nu glömmer vi mysterierna för ett tag. Jag tänker ta mig ett bad. Kommer du med, Daphne? Naturligtvis. Ja, jag tror att jag ska gå och undersöka de där gamla grottorna. Kommer du med, Shaggy? Nej, alltså, Scooby och jag stannar och vattnar flickorna. De kanske råkar ut för svårigheter i vattnet och behöver hjälp. Jaha, alltså, du tror att du skulle kunna simma efter all mat som du har stoppat i det. Du, jag sticker till grottorna nu. Se upp för sjömonster. Vad sa du? Monster?
hoppas verkligen att Fred bara skämtade. Scooby blickade ängsligt ut över vattnet och upptäckte till sin lättnad att allt han såg var Velmas och Daphnes huvuden som guppade omkring i vattnet. Jösses, vad solen är het. Shaggy slöt ögonen och somnade. Snart sov han tungt. Scooby åt upp de sista resterna av matsäcken och slickade sig om nosen. Och då upptäckte han något som kom upp ur vattnet bakom flickorna. Han skakade Shaggy med tassen. Vad är det, Scooby? Då vände sig flickorna om och fick syn på besten bakom dem. Fort, Velma! Tillbaka till stranden! Det är något slags djur som anfaller oss. Shaggy och Scooby tittade skräckslagna på hur ett märkligt grönt ormliknande djur med stora brinnande ögon och långa antenner på huvudet snabbt rörde sig över vattnet efter flickorna. När flickorna nådde stranden började Scooby och Shaggy att springa. De satte sig i säkerhet uppe på en klippa men glömde i hastigheten kvar alla sina tillhörigheter på stranden. Hej Shaggy! Min klocka är kvar där nere och Velmas lyckomedaljong. Ja, ni är viktigare än smyckena. Jag tror inte att sjömonstret kan klättra på klippor. Jag tror vi kan vara säkra här. Ett plötsligt ljud fick Scooby att rusa in i grottan där han gömde sig bakom en stor sten. Kvickt! Göm er! Det kommer någon! Åh, vilken semester! Haha, det är bara Freddy! Åh, vad jag är glad att se dig. Ja, nu står vi bli anfallna av ett sjödjur. Ett grönt ormliknande djur med stora utbuktande ögon. Ja, du behöver inte säga något mer. Jag såg hemskt. Allt och mer därtill. Ni förstår att de här grottorna, de vrider och vänder sig hela vägen fram och tillbaka ner till stranden igen. Gör de. Det betyder att man kan komma in och ut både där uppe och där nere. Just det, det är precis vad man kan. Och det är precis vad sjömonstret gjorde. Va? Lever det här i grottorna? Nej, inte lever precis. Men ni förstår att när ni fyra flydde från monstret kom det fram en mycket mänsklig hand ur det gröna skinnet och plockade åt sig allt av värde för att sen försvinna ner i vattnet igen. Jag slår vad om 100 kronor att vi kommer att finna sjömonstrets skinn här någonstans. Freddy, du är otrolig. Till och med på semestern måste du ramla in i mysterier. Kom igen nu, låt oss hitta monstret. Så gänget med Scooby i täten satt av genom ett virvar av gångar för att leta efter bevis. Plötsligt snubblade Scooby och slog huvudet i väggen. Och väggen öppnade sig. Och där på väggen, i ett litet grottrum, så hängde monstret. Nåja, monsterförklädnaden då, på en krok. Alldeles bredvid stod en låda full med klockor, ringar, halsband och till och med några transistorapparater. Bra gjort, Scooby. Vad duktigt du har att hitta sjömonstrets hemliga gömställa. Och med huvudet också. Scooby kan allt, så det är så. Vad gör vi nu, Fred? Ska vi vänta på skurken och gripa honom? Ja, det är klart att vi skulle kunna göra det. Men jag tycker att den här typen har gjort så många fula trick mot så många människor att han förtjänar att bli ordentligt skrämd. Jag har en idé. Kom så går vi tillbaka till mysteriebilen. Säg, kan vi inte stanna till här på serveringen först? Jag är hungrig. Åh, Shaggy, tänker du aldrig på något annat än mat? Nej, hörni, vi kallar på servitören. Beställ vad du vill, Shaggy, jag bjuder. Säger du det, Freddy? Tack, Freddy. Velma såg förvånat på Fred. Men Daphne, som visste hur Fred tänkte, förstod att han hade en baktanke med att gå till serveringen. Och naturligtvis hade han det. Titta om ni upptäcker något ovanligt med killen och tjejen som serverar. Jösses. Hon bär Velmas medaljong och min klocka. Då måste det vara han som är monstret. Om det inte är hon. Nej. Det var en mans hand som jag såg plocka upp de här sakerna. Men jag förstår att det måste vara någon härifrån som känner grottor och tidvattnet väl. Den här killen behöver få sin läxa. Hörrni, ni stöttar mig när jag börjar prata. De andra märkte hur Fred försökte få igång ett samtal med mannen. Så ni är här på semester? Ja, vi är studerare och vi är här för att studera sjöodjur. Sjöodjur? Vad menar du? Ja, monster, sjöjungfrur, hajar, hundfiskar. Ja, hundfisk, ja. Det påminner mig om... Har du mött den gamle mannen från havet och hans hund? Inte? Jaha, jag antar att det är väl lika bra det. Ja, alla som ser den gamla hunden har inte lång tid kvar i den här världen. Se hunden,
död på stunden. Jag tror inte på gammalt skrock. Nu får ni gå, jag ska stänga. Ja visst, naturligtvis. Kom nu. Såg du hans min? Jag undrar vad han tänkte. Har du någon plan, Fred? Ja, vi får se till att Joe får träffa den gamle mannen med hunden. Men vi behöver Shaggy och Scooby som stjärnor i showen. Skynda er ni båda. Jag har en känsla av att Joe snart är på väg för att hämta sitt byte. En liten stund senare. Fred och flickorna sitter gömda i ett grottrum och väntar på Joe. Tysta! Nu kommer han! Jag hoppas att Shaggy och Scooby är beredda. Joe gick in i det lilla grottrummet med en stor säck som han började fylla med stöldgods. Men plötsligt slutade han och vände sig om. Vad var det? In genom dörren kom en märklig figur. Det såg ut som en gammal man, böjd av ålder, övertäckt med sjögräs och en... I handen och vid hans sida gick en hund med ett märkligt självlysande skimmer i pälsen och ylade så att det ekade i grottan. Det är den gamle mannen från havet och hans hund. Det är slut med mig. Men jag ska gå till polisen och bekänna allt innan jag dör. Så han rusar tillbaka upp för klipporna. Polisen kommer ta emot han där uppe. Jag ringde och tipsade om vad som var på gång. Bra gjort av er båda, Shaggy och Scooby. Ni förtjänar en Oscar. Hellre ett ben skulle jag vilja säga. Det ska du få, Scooby. Men först måste du ta ett bad. Nej, inget bad. Gnällde Scooby och rusade tillbaka upp för stigen med Daphne i hälarna. Jag ska ta ett dopp i havet istället. Duktig gamle Scooby. Scooby-Doo i godisland. Med en rasande fart kör mysteriebilen med Fred vid ratten längs motorvägen. Velma sätter nästan smörgåsen som hon äter på i halsen. Får man fråga vart vi är på väg? Ja, vad är det sådan? Ska du ha macka till, Scooby? Vad stod det i brevet som du och Daphne fick i morse? Måste ha varit kolossalt viktigt eftersom vi ska ut på en sån här färd. Jag menar utan frukost. Va? Sa du? Jag har några flera kaffe, men Scooby är fortfarande hungrig och det här, det är den sista smörgåsen. Kan vi inte stanna någonstans och köpa en hamburgare eller glass till Scooby? Vi ska få massor att äta snart, tillräckligt till och med för dig och Scooby. Scooby, vad skulle du säga om att få ett godisben? Godisben? Du måste skämta, Fred. Var skulle vi få tag i ett sånt? Ben. Från gamle Tobias karamellfabrik. Ja, det är dit vi är på väg. Du kommer väl ihåg gamle Toby? Han, den snälla gamle mannen som sände tonvis med godis varje år till barnhem och sjukhus. Ja, nu minns jag. Vi mötte ju honom på barnens dag förra året, där det samlas in pengar till föräldralösa barn. Han delade ut glaserade äpplen och polka grisar till alla barnen. En fantastisk man. Men alltså, nu undrar jag bara, varför är det så bråttom att träffa honom just nu? Jo, därför att han har skrivit till oss och berättat att någon försöker sabotera på hans fabrik genom att knycka alla nya idéer. Och de håller på i flera månader nu. Och Toby säger att om det fortsätter så här så kan inte han fortsätta, utan han blir tvungen att stänga fabriken. Åh, det vore ju förskräckligt. Jag hoppas verkligen att vi kan hjälpa. Åh, det hoppas Scooby-Doo också. De kom fram till industriområdet där karamellfabriken låg. Tobias tog emot dem på kontoret, och även om han gav dem ett varmt välkomnande så kunde de se på honom att han var orolig. Ja, vi hade just fått fram en karamell som ändrade smak, varefter man söp på den. Först var det mint, sen var det choklad, sen var det honung och sen
Men här, varsågod, prova på en. Tobias, de är fantastiska och underbara. Här har vi en verklig vinnare. Supergobido! När kommer den här ut på marknaden? Jag kommer att bli din första betalande kund. Den finns redan på marknaden, min vän. Någon annan har gjort de här karamellerna från mitt recept. Vilket betyder att någon stulit receptet. Alla mina medarbetare har arbetat här under många långa år. Allihopa? Ja, de allra flesta. Den enda nya är två chaufförer och de hade utmärkta referenser. Sånt kan förfalskas. Får vi titta oss omkring i fabriken? Naturligtvis, känner som hemma. Jag måste lämna er nu. Men om det är något ni undrar över så fråga min sekreterare Betty. Hon har varit här i många år och är en mycket lojal medarbetare. Tack Tobias, vi ses senare. Kom nu Shaggy, sluta genast med att prova allt godis. Vi har ett arbete att sköta. Kommer! Hej, ser du för människor? Du körde nästan över mig och Scooby. Skrek han till mannen som körde trucken som nästan körde på dem. Ursäkta min vän. Han stoppade snabbt maskinen, men inte förrän Shaggy och Scooby ramlat ihop i en hög på golvet med armar och ben i en salig röra. I villevallan som följde när flickorna skulle hjälpa Shaggy och Scooby på fötter igen, så upptäckte Fred att mannen på trucken snabbt passade på att lämna över en lapp till Betty som hade kommit utifrån kontoret för att se vad det var för oväsen. Om ni kommer med mig till kontoret så ska ni få overaller. Vi använder alla av hygieniska skäl när vi besöker de olika avdelningarna där sötsakerna blir gjorda. Men jag tror att det blir svårt att hitta något som passar åt Scooby. När de provade sina nya uniformer passade Fred på att tala om för Daphne vad han hade sett. Jag måste försöka få tag på lappen. Den finns i hennes overallficka. Jag såg henne läsa när hon trodde att ingen såg. Men hur de än försökte så kunde inte Fred och Daphne komma åt lappen. För varje gång de kom tillräckligt nära stoppade Betty handen i fickan. Det blev Scooby som så småningom lyckades. När Betty räckte över ett urval av choklad som hon skulle få smaka på så hoppade Scooby upp för att få sin andel. Betty blev förskräckt, lyfte händerna för att mota bort honom. Daphne kom till hennes hjälp och passade då på att ta lappen som hon stoppade i egen ficka. Gå ner med dig, din dumma hund. Ursäkta Shaggy, men jag tycker inte om hundar. Det här alltså, ni ska börja få tala om för det är ingen vanlig hund. Det här är Scooby-Doo. Plötsligt får Scooby vittring på något. Och det är en skål med godisben. Låt bli dem där. De där är topphemliga. Jag är hemskt ledsen för det här. Jag måste be om ursäkt på Scoobys vägnar. Men ja, det finns ju fortfarande en hel del kvar. Och receptet har ju. Vad menar du? Åja, recepten är i säker förvar inne på kontoret. Ursäkta mig, jag måste gå nu. Jag har arbete som väntar. Ja, låt inte mig hindra det. Hej då. Vad står det på lappen? Här står: möt mig i ifyllningsrummet klockan 12.00 med du vet vad. Jag tror att vi är något på spåret. Vad är det vi vet? Vi vet att Betty är inblandad. Och jag tror att vi vet att vi kan finna receptet till godisbenet. Nu måste vi hitta ifyllningsrummet och se vem Betty ska träffa. Skynda på, klockan är snart 12. Fred och flickorna skyndade sig iväg. Medan Shaggy och Scooby drev omkring i hopp om att bli bjudna på något efter vägen. Fred och flickorna gömde sig bakom en jättesistern och väntade. Strax därpå, bara några minuter senare, kom Betty springande, tätt följd av en man i chaufförsuniform. Fick du tag i det? Ja, men tjuck, det här är den sista gången. Jag kommer inte att göra det igen. Jaså, jag trodde att du ville betala din mammas läkarräkningar. Har du fått dåligt samvete? Jag vill inte se herr Tobias ruinerad. Jag menade aldrig att fortsätta att stjäla recept. Receptet på godisbenet kommer du aldrig att få. Jag får försöka få tag i pengar på annat sätt. Duktig flicka. Häng med nu. Nu ska den typen få vad han förtjänar. Flickorna slöt upp bakom Fred. Plötsligt vände sig mannen om och tog fram en pistol som han riktade mot dem. Åja, inte så bråttom. Ställ er mot väggen allihopa och du Betty, plockar fram receptet.
Det är bäst att du gör som han säger. Tack min sköna. Och nu sticker jag. Trodde han ja. Men i samma ögonblick kom Shaggy och Scooby som hittat fram. Så när Chuck öppnade dörren stormade Scooby in och kastade omkull honom så att han föll rakt ner i ett kar med jordgubbskräk. Bra gjort Scooby! Gänget samlades runt karet för att titta på Chuck som försökte simma runt i den tjocka krämen. Han hade ingen möjlighet att komma upp. Kanterna var alldeles för hala. Shaggy, säg till Tobias att han ringer efter polisen och talar om för han att hans problem är över. Senare på eftermiddagen satt gänget tätt tillsammans inne på Tobias kontor. Tobias serverade dem hela tiden sötsaker och choklad. Och till slut hade till och med Shaggy fått nog. Jag kommer att spricka som en ballong om jag äter något mer. Ja, jag vet inte hur jag ska kunna tacka er för vad ni har gjort för mig. Polisen berättade att Chuck var anställd hos min största konkurrent. Han kom på att Betty hade problem med att betala sin mors sjukhusräkningar och övertalade henne att stjäla mina recept. Stackars flicka. Jag önskar att hon hade kommit till mig, men jag ska försöka hjälpa henne och se till att hennes mors räkningar blir betalda. Du är verkligen en fantastisk människa, Tobias. Vi är så stolta över att få vara dina vänner. Och jag är så glad. Jag är så glad att ni och Scooby är mina vänner. Faktum är att jag är så stolt så jag kommer att kalla min senaste konfekt för Scooby-Doos godisben. Jag kommer att ha en Scooby i naturlig storlek gjord av socker och choklad som ni får ta med er hem. Åh, Tobias, vilken toppen idé! Tack ska ni ha, allesammans! Scooby i socker och choklad. Åh, oh, jag blir glad! Scooby var mycket, mycket stolt över sig själv. I ivern krockade han med en hög med godis som staplats upp inne på kontoret. De rullade ut över hela golvet och Scooby halkade och åkte rakt ut genom dörren, genom hela korridoren, ut genom ytterdörren och in i mysteriebilen som stod och väntade utanför. Det var verkligen ett fantastiskt nummer! Scooby gör allting bra! Gamle Scooby, dig kan man då alltid räkna med om man vill ha sig ett gott skratt.